Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka och Cederqvist fastighetsbolag. Och då hälsar vi er välkomna till Vik TV eftersnack här på Västerviks IKs webb- och Facebook-sidor. Med mig i studion idag har jag Västerviks skadade forward Viktor Öhman. Välkommen hit. Tack så mycket. Du, en rejäl urladdning var det vi fick se på Plivit Tradehallens is ikväll när Västerviks IK tog emot AIK hela 5-0. I stort sett en felfri match från Västerviks IK. Ja, det tycker jag absolut. Vi kommer ut och, eller ja, jag är skadad så de kommer ut väldigt hårt, Västervik såklart. Och jag tycker de tuggar igenom hela perioden liksom. Det är inget sådär farligt från AIK. Och andra perioden hade väl AIK lite mer puck, men de har inga jättelägen så, utan nej, Västervik gör en fantastiskt bra match idag måste jag säga. Och det är väldigt bra intensitet framförallt som jag tycker att grabbarna har där ute. Vi tittar på Seymours highlights-klipp ifrån den här matchen och återkommer härifrån studion om en liten. Efter Hansson, han är på rätt sida. Han klarade det, Hansson. 40 sekunder kvar av utvisningen. Strömberg, och så styrs den in. Ja, det är ett mycket vackert hockeymål. Strömberg som skickar in pucken mot Fredrik Andersson. En ganska välfylld hall. Den är inte så stor, Plivit Trade-hallen. Och den sitter där. Han är skymd. Det måste målvakten vara i det där läget. Annars skulle han nog inte släppt in den där pucken så lättvindigt. Det är Gustafsson som är målet, va? Erik Gustafsson. Mycket påpassigt där och returen 3-0 Västervik. Och det är Olle Liss som är den som är sist på pucken. Ja, mål. Tack så igen nu då. För Västervik, och där sitter pucken igen och vi har 4-0. Så som slutresultatet blev för AIK borta mot Oskarshamn senast. Ja, titta. Han drar in den här Olle Liss. Det var sitt andra mål i matchen. Hur gick det där till? 5-0. Matchen är slut. 5-0 för Västervik som vinner på hemmais igen. Där har ni highlights-klippen ifrån den sändning som Simor producerade ikväll när Västerviks IK vann med 5-0 hemma mot AIK. Och var det rätt målskyttar som verkligen fick det att lossna ikväll också? Jo, det tycker jag väl ändå. Olle fick göra 2 mål. Jag vet inte, det var väl kanske ett litet tag sedan han gjorde något mål. Men han har gjort väldigt mycket mål i år också för oss. Så det var nog skönt att han fick göra 2. Mitch Wall som ändå har gått i poänglösa ett tag. Exakt. Ja, det var nog viktigt för Mitchs självförtroende framförallt. Mm. Och få stänka dit den här pucken var fint. Han behövde inte göra så mycket, utan det var ju väldigt fin passning från Hedblad där. Så det, men sådana mål, de räknas också såklart, och det är klart att jag tror att han mår bra av det där. Om vi tar oss igenom den här matchen lite mer i detaljen, highlights-klippen. I första perioden så är Västervik oerhört kraftfulla precis i inledningen av matchen, och det håller i sig ganska långt in i första perioden. Ja, men det var som jag sa innan, jag tycker att det är väl nästan bara ett lag på banan i stort sett. Västervik sköljer över AIK rätt kraftigt tycker jag. Sen så, ja, det kunde väl kanske varit någon puck mer som vi hade lett med, men ja, det blev bra till slut ändå. Ändå är det... Om jag kommer ihåg, Anders Eriksson och ÖK får ett fint läge när han åker igenom. Fransson räddar en 2-1 också med Höglander, och kan det ha varit Bratt? Ja, ja.
Nej, men Fransson, alltså, han har ju varit stekhet nu på slutet framförallt. Jag menar, han har hållit nollan nu i två matcher. Mm. Så det är fantastiskt trygghet att ha han där bak såklart. Så han gjorde en fantastisk match idag igen. Fyra insläppta spelmål på de fem senaste matcherna. Det är ju riktigt starkt också. Ja, ja det är grymt det. Om vi tar andra perioden då får vi också lite mer powerplay till hjälpen och kan egentligen växla upp ännu en växel. Ja, jo, men det är klart det är alltid skönt att kunna få powerplay och vissa grabbar som spelar powerplay får känna lite mer på pucken och hela den biten, så det var bra. Men sen, ja, AIK fick ju utvisningar också med sig, framförallt för att vi rörde på benen. Och så såg det ut hela matchen, tycker jag, att vi rörde på benen väldigt mycket, och det var därför AIK var tvungna att ta utvisningar. Det dröjer ända till 35 och 39 minuten innan Västervik kan utöka ledningen då till 2 och 3-0 i den andra perioden. Och en av målskyttarna tänkte jag faktiskt att vi ska prata med direkt, Erik Gustafsson. Det är inte Västerviks IKs mest vana målskytt. Senast han gjorde mål var mot Grästorp i division 1. Hans första säsong i Västerviks IK för 2 år sedan. Då har vi den relativt ovane målskytten Erik Gustafsson här i VikTV-studion. Grattis till ett mål. Tack så jättemycket. Och en jäkla grym match. Ja, det tycker jag. Jag tycker vi spelar bra över 60 minuter idag. Det är inte så jättelätt att få allting att fungera direkt, eller hela tiden. Men idag så spelar vi bra över 60 minuter och det är jag jäkligt glad för. Det är ett bra tag sedan du gjorde mål i Västerviks IK. Kommer du ihåg fram när det var? Ja, det är första säsongen jag spelar Grästorp borta, så det är nästan två år sedan. Men nu passar du på alltså en hemmamatch mot AIK med nästan 2000 på läktarna och andra målet i matchen. Kan du beskriva kassen som du satte? Jag hade väl en snarlig chans precis anfallet innan, så jag går pucken ut och Pierre trampar in, vänder upp och spelar till mig. Och sen är det ju bara att försöka lyfta in den på kassen. Georgia står framför mål och gör ett väldigt bra jobb, så Lundin ser ju inte någonting egentligen. Och ja, den går in över benskyddet på. Riktigt välriktat skott såg det så. Ja, men den satt där den skulle. Det var 34 cm visen ungefär där benskyddet brukar sluta, så den satt på rätt ställe. Jaha, om vi tittar tillbaka på den här matchen då, kändes det som att ni gav AIK någon chans överhuvudtaget? Nej, jag tycker egentligen inte de har så mycket att säga till om. Vi kommer ut och är ganska bestämda från början. Vi vet vad vi ska göra och alla har bestämt sig innan att den här gången är det våran tur att vinna. Så jag tycker inte de har så mycket att komma med, och vi skjuter ner dem ganska bra och sen får vi ju bra mål. Det är liksom andra målet är ganska viktigt, matchen står och väger lite, och får vi den så kan vi gå från där. Jag måste fråga, bra tryck från läktarna idag, va? Ja, men det tycker jag. Det är ju som vanligt, Rödblå fans brukar hålla igång ganska bra, och sen var det nästan fullt på sittplats också, så det var jättekul. Och efter Eriks mål så var det Olle List som pangade in sitt första mål för kvällen, och därefter var den andra perioden slut. Och 3-0, ja, det går ju att vända naturligtvis, men det var inte AIKs kväll ikväll. Nej, det var det inte, utan som jag sagt innan också, Västervik kom ut jättestarkt och det gjorde de hela matchen. Så det var svårt för AIK framförallt skapa lägen, i och med att jag tycker att vi var väldigt kompakta också, att de fick liksom inga gratislägen eller någonting, utan vi spelade väldigt tajt, och ja, då får man inte så mycket lägen i en hockeymatch. Och kanske att jag tycker att det syns också på att AIK, att det är relativt unga laget, i Fräckryd, att de är ganska mycket veteraner, saknar självförtroende nu. Jo, men så är det väl lite grann. Jag menar, alltså det är sån stor skillnad när man vinner några matcher och hela den här biten, och med självförtroendet, det är ju rätt många procent som gör att du blir en bättre hockeyspelare samt laget också. Mm. Så självförtroendet är ju jätteviktigt för både spelaren och för ett lag liksom. Och det såg man ju att det är ju rätt stukat. I den tredje perioden då så utökar Mitch Wall, Olle List sätter sin andra,
och det är 5-0 till Västerviks IK. Vi har ytterligare en spelare som vi har pratat med efter den här matchen och det är den notoriska målskytten Olle Liss. Och då har vi Olle Liss, Västerviks skarpskjutande forward, 2 mål i rad igen. Olle, var det skönt att det släppte målskyttet efter några matchers torka? Ja, det var otroligt skönt faktiskt. För, både för min och för lagets del. Det var länge sedan vi gjort 5 mål känns det som. Offensiven har väl varit sådär ändå. Vi har haft ganska bra tryck men inte fått utdelning kanske. Så det var en viktig match sett för hela lagets del idag tror jag. 5-0 kändes inte som att Västervik egentligen var hotad i den här matchen på hela 60 minuters perioden. Ni bara trampade på och sen så höll ni tempot ända in i mål. Ja, vi kom ut otroligt bra. Första 10 i första perioden är en fantastisk första halva där. Sen äter de väl sig in lite men jag tycker vi ändå har ganska bra koll på. Men sen fortsätter vi där i andra och gör nästan en ännu bättre period i nästan hela 20 minuter där. Så, nej, som du säger, jag tycker vi har bra kontroll i 60 minuter idag så det känns väldigt, väldigt skönt. Det var några mindre embryon till heta känslor och lite bråkigt. Hur var känslorna på isen? Nej, det var väl ganska... Ja, det är klart, det smäller så där. Det var bra fart hela matchen från bägge lagen, men jag tycker ändå det var en ganska schysst match. Inga fula tag så där. Nordman har en otroligt bra nivå idag. Ingenting att klaga på så där. Så jag tycker det här är en perfekt hockeymatch, både från isen så att jag tror publiken gillar också. Så nej, det var mycket som var bra idag. Du, jag måste fråga dig, du inledde säsongen på ett helt strålande sätt. Sen försvann din radarpartner från Västerviks IK i slutet på förra året och din poängproduktion har gått ner lite grann. Är det sånt som kan störa en målskytt av din kaliber eller är det annat som ligger bakom? Nej, det är klart. Alltså, vi har haft hela förra säsongen på oss också att spela ihop och så är det klart det blir. Sen spelar vi väl, ja, ända till en stack spelar vi varje match med varandra så är det klart det blir väl en liten omställning såklart, men sånt får man ju ta sen. Om därför produktionen inte alltid så låter jag vara osagt. Det beror ju mycket på min egna prestation också såklart. Men liten omställning är det, men jag tycker det funkar bra med de jag spelar med sen han stack också. Så ja, nej, det blir bättre och bättre så... Ja, nu är det några spellediga dagar. Det är Almtuna borta på onsdag. Känslor inför den matchen? Ja, efter den här matchen känns det ju otroligt bra. Tar vi med oss i stort sett allt vi gör den här matchen så har vi bra möjligheter att ta med oss 3 poäng därifrån. Men det är klart, vi får inte slappna av och tro att vi är världsbäst heller bara för vi gör en sån här match. Är väl lite det här spelet vi hade i början av säsongen när det gick så pass bra som vi har kommit tillbaka till nu. Jag tycker vi har haft lite problem nu i slutet ändå fått allting att stämma, men idag tycker jag vi visar att vi är på rätt väg. Lycka till då. Tusen tack. Där har ni honom, Olle Liss. Äntligen fick han igång målskyttet rejält efter några matchers måltorka. Men det var också en annan delikatess från den tredje perioden som jag tror vi måste titta på lite extra. När Joakim Hedblad får en ganska fin öppnande passning av Danne Pettersson i mittzon och han trampar till på sitt specifika vis. Tar sig ända ner till förlängda mållinjen och gör en riktigt patenterad passning med sin right-fattning. Ja, det var ett väldigt snyggt hockeymål såklart. Dan får den i mitten och spelar ut till Hedblad och Hedblad är ju riktigt snabb så han trampar runt den där och sen så lägger han en fin passning till Mitch där som, ja, det är ju helt tumbel. Ja. Och äntligen fick Mitch Wall också göra mål. Det tror jag också, precis som du sa innan, att han har väntat på. Och han är ju naturligtvis en riktigt vass skytt. Man ser att han har, precis som du, ett sånt här sylvast direktskott så fort han får lägen. Han missar sällan när det öppnar sig framför kassen. Nej, men det är som du säger, han har ett bra skott liksom och rätt bra på sikt av hela biten. Så det var väldigt skönt att han fick göra mål idag och stärka upp hans självtroende.
Vi ska lyssna lite grann på tränarpresskonferensen. Den blev lite speciell efter kvällens match här i Plivi Tradehallen. AIKs tränare och assisterande tränare valde att inte delta, så det är bara Mattias Kalin som finns på plats för att svara på massmedias frågor och berätta om sin syn på den här. Ja, från vårat håll sett väldigt bra hockeymatch. Fruktansvärt nöjd hur vi genomför tre perioder. Jag tycker att vi har egentligen inga dippar under hela matchen och det är faktiskt ganska ovanligt under 60 minuter. Bra fart i det vi gör, försvarsspelet stabilt. Alla vill vara med och delta, så det finns inte någonting att ens anmärka på idag. Om man tittar lite i tabellen nu så är det 11 poäng ner till 9:e plats, nästan 20 poäng ner till näst sista lag. Har ni omvärderat målsättningen eller fortfarande undvika de två sista platserna? Ja, det är klart vi vill fortfarande undvika de två sista. Men det är klart att vi vill ju såklart få topp 8 också nu när vi ändå är där. Så det är klart att vi vill ju inte halka neråt, utan vi vill snarare komma upp något hack om det går. Men för oss handlar det mer om att försöka vinna nästa match och liksom göra så bra förberedelser som vi kan för det. Det är kanske svårt att budda på tabellen och så det ut som jag gör just nu. Ja, men man har ju alltid liksom något slags hum vart man ligger. Och det är klart, det har ju även jag. Men det är mindre fokus på just om och om och om, utan mer göra varje dag. På träning och på match, att man kom förberedd och liksom ge hjärnet för att få en eller två eller tre poäng. Och kan vi ta poäng så ska ju de andra få svårt att ta igen. Vi fokuserar mest på oss själva och gå något resultat vägen åt vårat håll så att säga. Så då är vi glada över det, men vi fokuserar på att försöka ta så många poäng som vi kan. Det kändes som att idag skulle ni bara vinna mot AIK. Ja, vi började ju ett frenetiskt tempo där ute första 4-5 minuterna. Och det är klart, det tempot, det går ju inte att hålla. Så är det ju. Men jag tycker ändå att vi höll ett bra tempo matchen igenom, men inte så där då. Men nej, jag är fruktansvärt nöjd hur vi genomför matchen. Här måste du väl nästan ranka som en av de bästa insatserna för säsongen? Ja, en av dem absolut. Vi har gjort många bra matcher i år, eller den här säsongen. Men det här är nog en av dem i alla fall. Om man tittar över 60 minuter så gör vi inte många misstag. Det är med Kartelud, du bränner öppet mål i slutet. Ja, det var lite surt, men som tur var så handlar det bara om poäng för han själv, inte för laget så att säga, för matchen var ju död när det hände. Så det var väl bra att det hände just då. Det hade varit en tung miss om det stod 0-0 när han bommade. Ja, nej, men då kanske han inte hade bommat heller. Så kan det vara också. Sällan man kan höra Mattias Kalin vara helt nöjd, men idag var han väl i stort sett helt nöjd med allting som skedde här på den här resan. Jo, men har han väl all rätt att vara, kan jag tycka också såklart. Det var en rolig hockeymatch att titta på. Mycket offensiva grejer där jag tycker vi gör det jättebra i offensiv zon och såklart i försvarszon också. Så nej, det var en grym hockeymatch. Vad betyder det för spelarna när det blir en sån här häftig inramning som det ändå var på läktarplats idag? Men det är klart att det är, man känner lite extra när det är bra tryck, rödblåa, och det var nästan fullsatt på sittplats också. Så jag menar, man får lite extra energi och hela den här biten, så det betyder mycket. Ja. Och innan vi lämnar alltihopa härifrån Plivi Tradehallen ikväll så måste vi också fråga dig. Du åkte ju på en skada bortamatchen mot Karlskoga förra, vad var det, måndag? Yes, det ser man vara. Måndags. Och det är inte riktigt okej, men kanske inte så allvarligt som många befarade. Nej, det känns väl hyfsat gör det nu i alla fall. Det har blivit lite bättre och svullnaden har ju lagt sig
mycket också. Så det ser positivt ut och jag hoppas väl att kunna vara tillbaka så snabbt som möjligt. Men ja, vi får se hur det känns nu i dagarna. Jag tänker också att vi ska titta hur övriga matcher avlöpte ikväll. När vi spelar in det här så leder Oskarshamn borta mot Björklöven, men den är ju inte färdigspelad ännu. Södertälje däremot, de har det fortsatt riktigt tungt, vann inte heller ikväll hemma i Södertälje. Nej, det går lite grus i maskineriet kan man väl säga där. Det är klart att hemmamatcherna borde man ju kunna vinna lite fler än vad de har gjort. Så det, ja, men Tingsryd, det är ett bra hockeylag också, så det var en tuff match för dem. Nu är vi tre lag på samma poäng i plats 4, 5 och 6. Och det är Tingsryd, Västervik och Timrå. Strax innan också Pantern, ett lag som du känner ganska väl, på 67. De här fyra lagen, de ser ut som att de har tagit ett litet kliv uppåt för att inte förlora den här viktiga åttonde platsen. Nej, det har du helt rätt i. Det ser väl för vår egen del, så ser jag nu att det ser ganska bra ut, absolut. Men det är bra lag såklart som är med där i toppen. Så det... Och det är klart Almtuna borta som är närmaste laget bakom på onsdag, en viktig match. Det är den absolut. Vinner vi den så kan vi vinna lite mark ytterligare. Så det blir en spännande match att följa. Med det så är vi väl i stort sett klara här ifrån Vik TV Eftersnack. Kul att du var med oss, Victor. Tack själv. Vi ses nästa gång. Vi har en bra hemmamatch här i Västervik.